Tjenare, Prutis här. Men jag tänkte här visa lite tips och tricks som jag har lärt mig under resans gång här. Som man hade hoppats att man hade haft koll på innan. Jag streamar hela resan på Twitch och Kick. Finns länkar nere i beskrivningen. Nummer ett är ju med bagsen och det. Ofta ser det ut så här när man har varit ute och farmat. Och ibland orkar man inte teleportera sig fram och tillbaks och sälja salvage och så. Så då är ju ett bra tips att bli av med alla gemsen. Som man samlar på sig mycket som helst. De ligger fortfarande kvar här. De kommer ju ändras i kommande säsongen. Så de hamnar uppe i. Jag tror det är här va. Eller om det är den. Men för nu så hamnar de ju här då. Och då är det lättaste att göra. Det är ju bara att. Lägga in. Alla i gearet. Även om du inte kommer använda det här gearet. Så lägger du in och blir av med slotsen. De här kan du ju då salvagea. Du lägger in det så frigör du lite när du är ute och farmar och kör. Sen är det dags och om det är grejer du inte vill ha av det här, då är det bara salvagea det. Så sen är det bara att du springer här och ska salvagea som vanligt. Provar vi på några. Ser vi, tar vi den får vi liksom tillbaka gemsen. Så det är ett snabbt tips för att få tillbaka dem och frigöra lite space när man är ute och är i dungeons kanske eller andra saker då. Så det är bara att köra. Så får du tillbaka dem. När vi ändå är inne på gems så har vi nästa tips här som jag lärde mig efter ett tag. Jag hade hoppats man hade haft koll på det här innan för att slippa massa tid att springa mellan stashen fram och tillbaks. Om du ska upgrada gems så behöver du inte ha alla i bagsen här. Se här. Tänker att då springer jag och lämnar av med dem. Ska vi se. Tar vi oss till stashen här. Ska vi se. Lägger vi av oss alla gemsen. Ska vi tillbaka till jewelcraften. Som vi ser här så går det ju fortfarande att komma åt alla fast som ligger i stashen. Det spar ju en väldigt tid. I början så sprang jag fram och tillbaks. Jag trodde jag var tvungen att ha alla i inventoriet här. Men det behöver du alltså inte ha. Så att det är ju. Spara mycket tid gör det. Väldigt bra. Nästa grej. Ett litet tips här. Om ni vill få upp en FPS-mätare. Så trycker ni på Ctrl-R bara. Så får ni upp den nere i vänstra hörnet. Trycker ni Ctrl-R en gång till. Får ni upp latency. Kan vara bra att se. Om servern är bra så. Eller om datan ligger eller laggar eller så. Ni trycker på Ctrl-R igen så försvinner det. Sen har vi lite blandade saker kopplat till mountet. Till att börja med så när du mountar upp så får du en större upplösning här så du ser mycket bättre runt omkring dig. Det här är ju väldigt bra i PvP såklart. Eller om man vill undvika mycket mobs så ser man mera. Du kan även när du ska hoppa över här så behöver du inte mounta av och så utan du kan hoppa över med mountet när det är såna här vanliga. I början så behövde man, när man inte visste det, fick man ju hoppa av här. Och sen hoppa över så fick man ju vänta på timern igen då. Om man inte har koll på det så sparar man ju väldigt, väldigt mycket tid på. Nu har vi sista grejen med mountet som är lite konstigt men det funkar. Ju längre bort du håller musen här när du kör boosten, ju längre håller boosten. Här på mellanslag. Nu ska vi se. Ju längre bort du håller den här. Ju längre jag håller boost. Än om du har den kortare här då. Tydligen. Så försök alltid hålla den så långt bort du kan. Från skärmen här. För att hålla ut boosten längre. Ett stort misstag som jag gjorde när jag levelade upp till 50. Var att jag höll på att uppgradera det gearet. Och la på massa aspects och sånt på. Det är helt bortkastat. Så. Salvagea helst det mesta och använd upgrades du får hela tiden. Du behöver inte specificera dig på aspects och sånt. Du kommer byta ut gearet väldigt fort. Så det är rätt så bortkastat. Så för att optimera dig så är det bara att köra på med det och sen byter ut gearet du får som är bättre bara. Och sen när du kliver in i endgame så är det dags att börja fokusera mer på aspects och sånt. Sista lilla tipset är ju rätt så självklart kanske, men ju högre mobs du möter, ju högre exp får du. Så försök helst att ligga och möta dem liksom tre levlar eller över. Så får du ju 25% extra tror jag det är.
någonstans där i krokarna. Så gärna lägg din tire höger om du känner att du klarar av det. Och möt högre level mobs och sånt. Så får du mer XP och sådär och bättre loot och så. Det var väl allt för idag. Streamar som sagt på twitch.tv/prutus på svenska. Sen har jag börjat köra på kick.com/prutus, lite engelska, för att komma igång med den. Jäkligt kul. Utmanande. Tack så mycket för att ni tittade, så hörs vi i nästa video. Ha det bra hörni, ciao!